heter Al och jag har en program som heter Lilla Journalisten. Vi kommer att intervjua vuxna och unga folk som bor i Uddevalla. Vi vill veta vad unga gör under sommarlovet till exempel. Vilka tre platser kan man leka eller simma? Vi kommer att spotlight på alla barnaktiviteter mer och mer. Häng med. Bra. Ja, så vilka tre platser kan man besöka under sommarlovet i Uddevalla? Jag tycker att man ska besöka Gustavsberg och badplatsen där. Lindesnäs är en väldigt fin badplats. Mm. Sen har vi många fina ställen ute på mot Unda. Och sen har vi Emus, tycker jag är väldigt fint. Ja. Och så, vad har vi mer? Vi har... om det regnar så kan man åka till badhuset. Vi har fått ett nytt badhus. Ja, Rimnersbadet. Rimnersbadet, precis. Och sen så har vi ju Stellas lekland, men det kanske är lite för de mindre barnen. Ja. Okej, okay, så vilken klass när du gick i skola gillade du mest? Jag tror att jag gillade årskurs 7 mest. Varför? Därför det var så spännande, för då fick man byta skola och fick så mycket nya kompisar och sådär. Ja. Ja, tack, det där var allt. Tack, ja. Ha en bra dag. Tack. Så. Kan jag fråga dig några frågor? Absolut. Ja, vilken klass gillade du mest när du gick i skolan och varför? Jag gillar väldigt många ämnen, men jag skulle nog ändå säga att svenska eller engelska skulle vara kanske mitt favoritämne i skolan. Genom hela grundskolan och högstadiet och gymnasiet. Jag tyckte det var kul att skriva och göra tal och sånt där, presentationer. Ja. Tack. Ha en bra dag. Detsamma. Tack så mycket. Programmet heter Lilla Journalisten och jag undrade om jag kan fråga er några frågor. Det går jättebra. Okej, så varför måste man gå i skola och göra sina läxor? För att man ska få en bra framtid. Man ska få det jobbet man drömmer om. Ja. Så när ni gick i skolan, vilken klass gillade ni mest och varför? Det är nog bäst du svarar på. Jag tyckte det var väldigt kul att gå nollan, ettan, tvåan, sådär. Så det var väldigt, det var väldigt lugnt och man hade inte så mycket att göra som nu när man blir äldre. Liksom. Men varför måste unga gå i skola och göra sina läxor? För att det är viktigt att gå i skolan och göra läxor för att kunna dra betyg och kunna skaffa jobb väldigt fort också. Det här och jag har ett program som heter Lilla Journalisten. Kan jag fråga dig några frågor? Ja. Okej, så varför måste man gå i skola och göra sina läxor? För att när man går i skolan så lär man sig saker man kan ha kunskap av i resten av livet som man kan. Om man får en bra utbildning så kan man gå på ett bra gymnasium och då får man bättre jobb. Ja, det är jättebra. Tack, ha en bra dag. Platser kan man besöka under sommarlovet här i Uddevalla. Man kan gå till skateboard eller vid golfen och köra golf. Och en i Uddevalla. Oh, vad kan man göra som ung i Uddevalla? Ja. Man kan åka till Oljeberget och köra i skateparken. Väldigt bra nybörjarpark för unga som vill testa på skateboard, inlines, BMX eller kanske sparkcykel. Mm. Eller så kan man åka till det nya badhuset, Rimnershallen, eller Rimnersbaden heter det. Det har jag hört att det är ganska populärt. Kan man ta sig dit på sommarlovet och kanske ha lite aktiviteter och så man kan göra.